Hej allihopa, nu har alla släktingar gått hem. Så nu sitter jag här i mitt rum och ser på Privileged. Väldigt kul. Synd att de la ner det. Ja, i alla fall. Jag sitter också och chattar med Lisa på MSN. För att jag var tvungen att blocka henne nu för att jag, annars kommer man bara skriva till mig om detta. Förlåt Lisa, men ja, du fattar. Det är väl allt jag har att säga. Imorgon är det skola igen. Inte så kul. Men kul att träffa alla såklart. Och så kommer jag förhoppningsvis få hjälp av en tjej då. Med bloggen. Hon kan hjälpa mig med en sak. Det har blivit massa strul med min design så hon kan hjälpa mig lite. Så vi får hoppas det blir bra. Eller hur? Ja, men... då ses vi. Ha en början på 3 veckor och sov gott i natt.